taket, snacka går ju. Jag tittar mot väggen här någon gång. Jag ska bara berätta att för att bli så där duktig i fotboll som ni hörde att jag var tack vare vår lagledare. Vi vann serien på 50-talet och gick raka vägen upp i division 6. Det är sant, sen åkte vi ner i 7-an året och både varit fel på bussen. Men man har känt på helt luften i en säsong i alla fall. För att bli så där duktig måste man träna, då var det så här. På träningar drack vi mest safta, eller kallvatten om vi var black. Trute till mun och sög som kallad var bort i kallkälla. Ibland stack vi ner hela huvudet i kallkälla. Men de var han som kommer efter på förbannad. Särskilt om det var på sensommaren om man hade höbösse full i håret. Sen drog man oss svängremmen på att höra, la upp bollen på en tube och provsköt med skötta. Gick det bra räknades man som fulltränare. Men för det mesta gick inte något bra. Utan bollen försvann åt rena andra håll än man hade tänkt sig. Då svor man en vers och skickade ut några små pojkar och lete. De grävde och lete här i Pärlanda och till Brännäsle. Gick in till granngårdar och hörde rätt om de hade sett någon boll. Lyckades de inte finnen så vart det till att kom där ut folket och gå skallgång. Om ingen fann bollen före söndagen vart det valkovet. Så säkert var och inte träna någonting. En annan idrott som vi ägnade oss åt, det var alpinidrott, utförsåkningar kallar vi det. De tog just ut skidorna som vi använde. Då jag gick på skola var det många gånger vi skulle kappa åk på skiden här i Oljaksberget, utför. Jag minns jag var halvrädd för det var ju så brett. Bäst tyckte jag det gick på vår sida då det hade varit bärfläckar här i berget. Eller åtminstone då det var kladdföre. Men den här dagen var det rena blåisen. Och lärarinnan som hade letat ut sig, hon hade sparken och brodden. Men häktes på sparkarmea, flög på huvud och hurra på magen ut för hela berget. Och ända ner på Åstranda. Där var det stannen mot Timmerav läggat Jonas Tarberg. Sen vi var fri hon kunde vi börja att staka ut barna. Vi satt på en sten överst i berget och pekte ut barna. Bröka iväg rätt utför. Far ysta för den frötholm. Under taggtrådstängsle åt en hinkemolins anna. Västa för gammstorsten jämt förbi sommardagen. Och sen pröva att få kvarn i ån. Men se upp för vaka nere för dammen. Sen dansade vi iväg som vi hade sagt och en av jänten stod in i sommarlagen och tog tid med en gammbäckarklocka. Nu kom en, skrek startjänta. Och nu är en här, skrek måldomare jänta som stod ner på år. Han som vann fick önska sig en morakniv. Och tvåan fick önska sig en burk skidvallet, lappgrip. Aldrig att vi hade råd att köpa några priser, men önske det fick vi. För mig brukade det ta en kvart att ta mig ner. Och jag fick aldrig önska mig så mycket som en ett öres kola heller. Men det året de Bruno brakade iväg jämt genom småfehagen och hade stampat fast en killing på skivenbrötet. Då fick vi lov att stärka om barna. Och det var enda året jag hade bättre tid än en Bruno. Killingjäveln rabbade ju hela tiden. Ja. En annan idrott. Jag håller lugn, Anders. Jag håller tiden, vet du. Jag vet precis vad jag är. Det var cykel. Det var mycket framtänder som gick åt om man lärde sig åka cykel. Någon utförsback och någon damcykel som man slapp plater och trampe. Då det gick bra bara till att pröva på slätåken. Rätt som det var gick det som en hurtig diarré det jobb. Men på en damcykel kunde man ju inte åka liv ut. Och överstanga på pappas cykel nådde man ju inte. Så det var till att stoppa in vänsterbenet under stanga och klater på det viset. Cykeln höll man snett och ljusom ifrån sig.
och till slut lyckades det. Rätt var det var att benen växte och vuxit så långt att man höll sig över stangen. Då var det till och för att Jönsel på dansa. Det glanset i apollorna, crescenta och monarka, då vi satt och blister och for dit. Men när vi for hem med kordonga obegagna och man prövde åkerbär på bakhjulet i storheter och besvikelse och svartsjuka och fick flaska var tom, då kunde man nog bära väg till dik och mot man polsen han frampann flög och då. Ytterligare en sport, eller vad jag kallar det, som vi sysslar med, det var simning. Nu var det så att playan hemma i Röjån sammanföll med kohängna och bergvallskorna. En gång hade de upp en klocka. När man lyssnade på magen, då hörde man klocka gick in i kon. Men vi fann den aldrig. Men vi provade att bli duktiga simmare, eller sämmare. Några stor sämmare vart vi aldrig. Låg och kröp in till strandade händen i göret. Vid tid tog sig att göra en snoning runt mörkgröppa om inte satt man hjälpsaxe. Hundsämmen var tekniken vi använde. Ibland tog strömmen oss och då höll man på svaljhars över kolsupa innan man lyckades. Hade kommit någon rånare och hotade med revolvern hade nog fått skjuta oss hellre än att vi hade höll händen över huvudet. Ändå var vi bara pojkar. Och stor sämmar var ingen. Sämmer är bara högerarmen är ju bänt det om. Jag tänkte avsluta med att hylla en inom idrotten som inte alltid blir direkt hyllad, men bör bli det. I vart fall den här, det var vår domare. Han heter Erik. Erik, det var nog bästa domaren. Starta matchen på minuten klockan ett. Och sluten är kring halv tre tid. Rättvis och kunnig, sa bara rent ut som det var. Straffspark, inkast, häll uppsagd. Allting såg en och lite till. Behövde ni inte ens någon linjeman. Blås på spelet och försen kom över hästen och dyngkärra på vägen som gick snett över plan. Sa ifrån om man sparkade bollen i den egna målvakten. Är du fyllad har du fått en annan vingelskull. Och du ger det till att sparka bollen och åta bak. Vart man för och säger jäman då man fick några smällben sparka åt. Då vart man kollade det till Erik. Han spänner ögat till sig ynglocka snoddes upp ner. Sen vrålen sig ikon föll bort i träa ena bort över åt Esbakhållet. Inte fan får du väl svära på planen. Det blir varning. Pojkjävel. Ibland var det för att få snusen hit i domarpipa så hon sattes igen. Då var det time-out. När huliganerna tog sig aldrig vis ut så han dömde. Ingen läktarvåld fanns heller. Ingen läktar heller för den delen. Och skinnskålla var över 70 allihop. Han var inte ens etret och vi tackade för matchen efterpå. Vi brukar sträcka fram handen och säga, hörde idag var den alla tiders bra match, Erik. Du skulle ha sett den. Skrattmusklerna har fått sitt. Micke Sjödin, vi skulle ha velat gjort ett ytterligare byte, men reglerna säger att vi får bara göra ett byte. Så nu måste vi sätta punkt för Micke idag.